Uppdrag granskning ikväll om de svenska utvandrarna. Det fanns inte så mycket kvar. Som sagt, det finns ingen framtid för ungdomar i Degerfors. Det är nog slik att i Oslo så är det genom dessa rekryteringsbyråerna så är det väldigt många svenskar lediga. Och det nyter vi gott av. Jobbar de bra? Väldigt bra, absolut. Och då är det en utnyttning av den svenska ungdomen som kommer hit för att jobba och det önskar vi en slut på. Men det här är ju jobb som norrmännen rat. Ja. Det är så. Det är därför man har svenskarna. Sen gäller det att jobba hårt. Och kanske kommer någon av dem att göra ett så gott intryck att de får jobba kvar. För det finns ju alltid en chans. I år väntas siffran bli 49 000 personer. Det är en ökning med hela 24% enligt Statistiska centralbyrån. Norge har länge varit det land som flest svenskar utvandrar till. Det er jo første kvalitets bananer det her. Er det det? Ja, visst, det er det beste du får. Det må være en viss modningsfase, hvis ikke så blir ikke sluttproduktet riktig. Nei. Og man skal jo kunne skrelle den på en relativt enkel måte også. Og da er det viktig at den er akkurat passe moden. Vi etterspør jo ufaglært operatører. De stiller jo ingen krav til noen fagkompetanse. Ordbildene. Ja, ikke sant? Ordbildene. Riktig. De trenger jo ikke akkurat å være kokk for å skrelle bananer. De skal vite noe om våre hygieneregler, så de må kunne lese norsk. Sånn at når de kommer, så har vi en enkel oppgave med å fortelle dem hva de må forholde seg til. Og det å skrelle bananer, det klarer de aller fleste. Så det er begrenset hvor lang opplæring man trenger på det. Men vi stiller ingen krav til at det er svensker. Absolutt ikke. Men det er noe slik at i Oslo, så er det, gjennom disse rekrutteringsbyråene, så er det veldig mange svensker ledige. Og det nyter jo vi godt av. Språk er ingen barriere, og arbeidsmoralen er bra. Jobber de bra? Veldig bra. Absolutt. Ja. Alltså det är hjärndödande, men alltså det är inte jobbigt. Hur länge har du hållit på? Hur länge har du hållit på? Ja. Sen 7:30. Typ. Oj. Alltså jag jobbade ju på McDonalds innan. Och där slet man ju hyfsat ganska mycket mer. Så att ingenting är jobbigt jämfört med det, känns som. Lotta kommer från Sundsvall. Och hon har bott i Oslo i lite mer än 2 månader. Hon jobbar åt det största bemanningsföretaget, Adecco, och har redan sett många arbetsplatser under sin korta tid i Norge.
Jag har inte jobbat så jättelänge inom butik, men jag tycker det är jättekul, så det är därför jag vill fortsätta, även fast jag känner bättre sämre där. Mm. Och sen så är det mer osäkert. Ja. Så att det är egentligen sämre så, men det är mycket roligare. Ja. Så att det är därför. Vad tjänar du i butik då? Vad sa du? Vad tjänar du i butik då? 115 i timmen. Mm. Och här då? 120. Och det är liksom 115, det är det sämsta jag har tjänat här, så det är jättedåligt här. Det är liksom... Ja. Alltså, jobbar du på lager med några tröckort, då är det typ 135 eller något. Med tröckort? Ja. Ja. Det är därför jag tog tröckort, bara för att jag skulle tjäna mer pengar. Ja. Har det lönat sig då? Nej, inte hittills, men jag har inte kört en tröck. Nej. Nej, vi får se. Jag kanske blir ett trött jobb. Ja. Ändå. De norska lönerna är bland Europas högsta. Men det Lotta tjänar är långt under genomsnittet. I yrken utan krav på utbildning ligger snittlönen på runt 150 kronor i timmen. De fast anställda här på fabriken tjänar från 140 kronor och uppåt, helt enligt kollektivavtalet. Men det gäller inte Lotta. Hon får bara 120 från bemanningsföretaget. Och vad månadslönen slutar på vet hon inte. På vissa uppdrag har Lotta bara fått vara kvar en dag. Men hoppas gör hon fortfarande. Jag jobbade en månad på frimärkestjänsten, lite mer än en vecka på HTH-kök i receptionen där. Sen har jag jobbat på H&M, Kappahl, Gränsen Sko och så här. Så att jag har inte jobbat så jättemycket nu, tror jag. Men kan man två jobb där man kan jobba kvar, så att säga? Ja, det är väl det också som man hoppas på, att få bli kvar ändå. Så att man kan få den lönen som alla andra får. Uppdrag granskning ikväll om de svenska utvandrarna. Det fanns inte så mycket kvar. Som sagt, det finns ingen framtid för ungdomar i Degerfors. Det är nog slik att i Oslo så är det genom dessa rekryteringsbyråerna så är det väldigt många svenskar lediga. Och det nyter ju vi gott av. Jobbar de bra? Väldigt bra. Absolut. Och då är det en utnyttning av den svenska ungdomen som kommer hit för att jobba, och det önskar vi en slut på.